un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Vad kostar en sån här taxa då? 1000 spänn eller? Vad gör vi? Nej, vi har precis blivit lurade. Ja. Vi har varit i Spanien i ungefär 4,33 sekunder. Och så ska vi betala 1 miljon för att ta oss till dit vi ska bo. Gör billigt. Rasmus har ju 1 miljon i bakfickan. Jag ska skriva till min mormor och fråga. Hon kommer bli skitarg. Ja, hon kommer tycka att vi var. Jag tycker din mormor ska betala det här. Fakturerar din mormor för det här. Vi börjar ha svårt att prata svenska därifrån. Ja, förmodligen. Han satt på radio. Han hatar oss redan. Vi är ju bara lär och fan. Jag menar, vi kommer fram då. Jag ska ha fur och kläda, ja. Mat. Ska göra en sån Jim Carrey. Jag kan chanta och reja, jag har nog en och plocka hjemme. En nattfylla till en dagsfylla. Ja, det var mördagsfylla i Marsjö. Ja. Den är över nu. Behind the scenes with Mike. Spelar in. Ja. Alla fiser ibland. Det är mänskligt. Jag säger mamma, man. Jag har pratat med mamma, så jag tycker att jag fiser nu. Du fiser inte nu. Åh, oh, titta. Ingenting. Vart då? Chip och Hike, välkommen till Hike. Idag ska vi prata om timmer, jag vet inte vilket timmer som helst, utan rundtimmer. Ett sånt token där. Här har vi ett rundtimmer. Gå härifrån. Nu är det som en tiggare. Vad har du för åsikter om det här? Jag är för jävligt. Rasmus har verkligen lyckats med sin spraytan idag. Ser det fel ut? Hans ansikte blev görbra. Nu är det fest! Bet mig benet. Jag sväljer halva poolen hela tiden, för fan! Till. Jag måste hålla för munnen och näsan. Välkomna till Rasmus och Lollos QA. Ja, snapburken. Snapburken. Nu är det snapburken här. Snap. Där. Första frågan. Hur gammal är du? Du ser ut med frukt när du tittar runt sådär. Ja, jag är 26. Jag är 24. Är ni ihop? Är vi ihop?
Vi gör musik ihop. Ja, det gör vi. Så lite ihop är vi ju. Har ni gjort några fylletatueringar? I så fall ångrar ni den. Jag har inga tatueringar. Jag gjorde en tatuering när jag var 14 år. Som jag gjorde bara för att jag inte fick pierce tunga för mamma. Den betalade åt mig. Det är det fulaste som finns på en kropp. Så jag ska göra om den. Men jag var jävligt nykter, tyvärr. Hur träffades ni? Det gjorde vi inte. Dansa lite gjorde du och skickade till mig. Jag tänkte att fan, nu gör vi en låt på ett värdelöst klipp. Så gjorde vi en skitdålig låt. Det var inte dålig. Jo, den var dålig. Det var bra. Den var dålig. Nej, vi bokade Marvelous. Mm. Det hade inte vi sett sen. Nej. Så innan vi bokade resan hade vi inte träffats. Nej. Innan vi bokade resan hade vi heller inte gjort Marvelous-låten. Den gjorde vi några dagar innan. Var i Spanien är ni någonstans? Här. Torr i veckan. Torr i veckan. Hur säger man? Torr i vecka. Nej. Vad tyckte ni? Att jag var kort eller vadå? Jag kommer inte ihåg hur jag såg dig innan. Jag vet bara att du såg inte ut som jag trodde. Filmar du eller? Förklara. Nej, men jag kan ju inte, för jag kommer inte ihåg hur jag tyckte att du såg ut på någon bild. Du såg inte ut som du gjorde. Jag ser inte ut som på bild, så som ni ser mig nu så ser inte jag ut. Fan, ett skämt. Jag måste bara dyka ut. Är ni syskon? Ja. Nej. Inte blodsligt? Han är min brors, men inte min brors. Han är min brors, men inte från min mors. Du är så vacker utan spackel. Du är en böld i ravhörda, du. En bajskörv som inte går att spola ner. Una cerveza, por favor.